learningphrases.com. More information in the video description. Hey. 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 Hej allihopa. Hej allihopa. Hej allihopa. God morgon. God morgon. God morgon. Det var länge sedan. Det var länge sedan. Det var länge sedan. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Vi ses senare. Vi ses senare. Vi ses senare. Ses snart. Ses snart. Ses snart. Adjö. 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 Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Tack. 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 Jag gillar dig. Jag gillar dig. Jag gillar dig. Du är för rolig. Du är för rolig. Du är för rolig. Du är fantastisk. Du är fantastisk. Du är fantastisk. Du är väldigt vacker, kvinna. Du är väldigt vacker, kvinna. Du är väldigt vacker, kvinna. Du är väldigt snygg, man. Du är väldigt snygg, man. Du är väldigt snygg, man. Älskar du mig? Älskar du mig? Älskar du mig? Jag älskar dig väldigt mycket.
Jag älskar dig väldigt mycket. Jag älskar dig väldigt mycket. Jag älskar dig inte. Jag älskar dig inte. Jag älskar dig inte. Jag saknar dig mycket. Jag saknar dig mycket. Jag saknar dig mycket. Låt mig krama dig. Låt mig krama dig. Låt mig krama dig. Vad heter du? Vad heter du? Vad heter du? Mitt namn är... Mitt namn är... Mitt namn är... Vem är du? Vem är du? Vem är du? Jag är student. Jag är student. Jag är student. Jag jobbar på ett sjukhus. Jag jobbar på ett sjukhus. Jag jobbar på ett sjukhus. Vilket land kommer du ifrån? Vilket land kommer du ifrån? Vilket land kommer du ifrån? Jag är tysk. Jag är tysk. Jag är tysk. Jag är spansk. Jag är spansk. Jag är spansk. Jag är mexikan. Jag är mexikan. Jag är mexikan. Jag är fransk. Jag är fransk. Jag är fransk. Hur gammal är du? Hur gammal är du? Hur gammal är du? Jag är 25 år gammal. Jag är 25 år gammal. Jag är 25 år gammal. Vad är klockan?
Vad är klockan? Vad är klockan? Klockan är 4 på eftermiddagen. Klockan är 4 på eftermiddagen. Klockan är 4 på eftermiddagen. Idag har jag inte tid att. Idag har jag inte tid att. Idag har jag inte tid att. Imorgon är min födelsedag. Imorgon är min födelsedag. Imorgon är min födelsedag. I år vill jag inte fira min födelsedag. I år vill jag inte fira min födelsedag. I år vill jag inte fira min födelsedag. Grattis på födelsedagen. Grattis på födelsedagen. Grattis på födelsedagen. Ha en trevlig helg. Ha en trevlig helg. Ha en trevlig helg. Ha en trevlig resa. Ha en trevlig resa. Ha en trevlig resa. Idag är den 9 september. Idag är den 9 september. Idag är den 9 september. Vilken dag är det idag? Vilken dag är det idag? Vilken dag är det idag? Idag är det tisdag. Idag är det tisdag. Idag är det tisdag. Idag är jag väldigt upptagen. Idag är jag väldigt upptagen. Idag är jag väldigt upptagen. Vad har du gjort idag? Vad har du gjort idag? Vad har du gjort idag? Imorgon är det onsdag. Imorgon är det onsdag. Imorgon är det onsdag. Vad ska du göra imorgon? Vad ska du göra imorgon?
Vad ska du göra imorgon? Vad vill du göra imorgon? Vad vill du göra imorgon? Vad vill du göra imorgon? Imorgon vill jag träffa min pappa. Imorgon vill jag träffa min pappa. Imorgon vill jag träffa min pappa. Vad gjorde du igår? Vad gjorde du igår? Vad gjorde du igår? Kan du tala lite långsammare? Kan du tala lite långsammare? Kan du tala lite långsammare? Kan du upprepa meningen? Kan du upprepa meningen? Kan du upprepa meningen? Kan du säga det igen? Kan du säga det igen? Kan du säga det igen? Kan du skriva ner det? Kan du skriva ner det? Kan du skriva ner det? Kan du stava ordet? Kan du stava ordet? Kan du stava ordet? Kan du förklara vad det ordet betyder? Kan du förklara vad det ordet betyder? Kan du förklara vad det ordet betyder? Jag kunde inte höra det. Jag kunde inte höra det. Jag kunde inte höra det. Vad betyder... Vad betyder? Vad betyder? Jag förstår inte. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Jag förstår inte detta uttryck. Jag förstår inte detta uttryck. Jag förstår inte detta uttryck. Hur mår du? Hur mår du? Hur mår du? Jag mår bra. Jag mår bra. Jag mår bra. Jag är väldigt glad. Jag är väldigt glad. Jag är väldigt glad. Jag är väldigt trött.
Jag är väldigt trött. Jag är väldigt trött. Jag är väldigt ledsen. Jag är väldigt ledsen. Jag är väldigt ledsen. Jag är väldigt orolig. Jag är väldigt orolig. Jag är väldigt orolig. Jag blev förkyld. Jag blev förkyld. Jag blev förkyld. Jag mår inte bra. Jag mår inte bra. Jag mår inte bra. Jag är orolig för mycket. Jag är orolig för mycket. Jag är orolig för mycket. Oroa dig inte. Oroa dig inte. Oroa dig inte. Jag är törstig. Jag är törstig. Jag är törstig. Vad skulle du vilja dricka? Vad skulle du vilja dricka? Vad skulle du vilja dricka? Jag skulle vilja dricka vatten. Jag skulle vilja dricka vatten. Jag skulle vilja dricka vatten. Tycker du om att dricka vin? Tycker du om att dricka vin? Tycker du om att dricka vin? En kaffe, tack. En kaffe, tack. En kaffe, tack. Jag skulle vilja ha en kopp kaffe, tack. Jag skulle vilja ha en kopp kaffe, tack. Jag skulle vilja ha en kopp kaffe, tack. Tycker du om att dricka te? Tycker du om att dricka te? Tycker du om att dricka te? Vill du dricka te eller vatten? Vill du dricka te eller vatten? Vill du dricka te eller vatten? Jag är inte törstig. Jag är inte törstig. Jag är inte törstig. Vad vill du äta ikväll?
Vad vill du äta ikväll? Vad vill du äta ikväll? Har du ätit tillräckligt? Har du ätit tillräckligt? Har du ätit tillräckligt? Jag är mätt. Är du? Jag är mätt. Är du? Jag är mätt. Är du? Jag svälter. Jag svälter. Jag svälter. Jag vill äta. Jag vill äta. Jag vill äta. Vad skulle du vilja äta? Vad skulle du vilja äta? Vad skulle du vilja äta? Jag skulle vilja äta en sallad. Jag skulle vilja äta en sallad. Jag skulle vilja äta en sallad. Jag har redan ätit. Jag har redan ätit. Jag har redan ätit. Jag skulle vilja äta nudlar. Jag skulle vilja äta nudlar. Jag skulle vilja äta nudlar. Jag skulle vilja äta soppa. Jag skulle vilja äta soppa. Jag skulle vilja äta soppa. Jag är inte hungrig. Jag är inte hungrig. Jag är inte hungrig. Har du en meny? Har du en meny? Har du en meny? Servitör, kan jag få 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 notan? Servitör, kan jag få notan? Servitör, kan jag få notan? Vad rekommenderar ni? Vad rekommenderar ni? Vad rekommenderar ni? Ring gärna i förväg för att göra en bokning. Ring gärna i förväg för att göra en bokning.
Ring gärna i förväg för att göra en bokning. Hur är vädret idag? Hur är vädret idag? Hur är vädret idag? Kommer det att regna idag? Kommer det att regna idag? Kommer det att regna idag? Idag är det väldigt varmt. Idag är det väldigt varmt. Idag är det väldigt varmt. Idag skiner solen. Idag skiner solen. Idag skiner solen. Vädret är riktigt bra idag. Vädret är riktigt bra idag. Vädret är riktigt bra idag. Vad skulle du vilja köpa? Vad skulle du vilja köpa? Vad skulle du vilja köpa? Jag skulle vilja köpa en stadskarta. Jag skulle vilja köpa en stadskarta. Jag skulle vilja köpa en stadskarta. Jag skulle vilja köpa ett par skor. Jag skulle vilja köpa ett par skor. Jag skulle vilja köpa ett par skor. Vänligen visa mig det här. Vänligen visa mig det här. Vänligen visa mig det här. Hur mycket kostar allt tillsammans? Hur mycket kostar allt tillsammans? Hur mycket kostar allt tillsammans? Wow, det är väldigt dyrt. Wow, det är väldigt dyrt. Wow, det är väldigt dyrt. För dyrt. För dyrt. För dyrt. Jag har inte några pengar. Jag har inte några pengar. Jag har inte några pengar. Jag tappade bort min plånbok. Jag tappade bort min plånbok. Jag tappade bort min plånbok.
Jag skulle vilja växla dollar till euro. Jag skulle vilja växla dollar till euro. Jag skulle vilja växla dollar till euro. Igår var jag förkyld. Igår var jag förkyld. Igår var jag förkyld. Jag kunde inte sova. Jag kunde inte sova. Jag kunde inte sova. Jag blev förkyld och hostade hela morgonen. Jag blev förkyld och hostade hela morgonen. Jag blev förkyld och hostade hela morgonen. Jag har 39 graders feber. Jag har 39 graders feber. Jag har 39 graders feber. Jag är sjuk. Jag känner mig väldigt sjuk. Jag är sjuk. Jag känner mig väldigt sjuk. Jag är sjuk. Jag känner mig väldigt sjuk. Jag får huvudvärk regelbundet. Jag får huvudvärk regelbundet. Jag får huvudvärk regelbundet. Min mage gör ont. Vad ska jag göra? Min mage gör ont. Vad ska jag göra? Min mage gör ont. Vad ska jag göra? Jag hoppas du blir bättre snart. Jag hoppas du blir bättre snart. Jag hoppas du blir bättre snart. Min hud är väldigt känslig. Min hud är väldigt känslig. Min hud är väldigt känslig. Är du allergisk mot något? Är du allergisk mot något? Är du allergisk mot något? Vad är det där? Vad är det där? Vad är det där? Vem är det där? Vem är det där? Vem är det där? Vem är ägare till denna hund?
Vem är ägare till denna hund? Vem är ägare till denna hund? Vad gjorde du? Vad gjorde du? Vad gjorde du? Vart jobbar du? Vart jobbar du? Vart jobbar du? Du arbetar för mycket. Du arbetar för mycket. Du arbetar för mycket. Hur vet du det? Hur vet du det? Hur vet du det? Vart tog du vägen igår kväll? Vart tog du vägen igår kväll? Vart tog du vägen igår kväll? Vem är din favoritförfattare? Vem är din favoritförfattare? Vem är din favoritförfattare? Vem är din favoritskådespelare? Vem är din favoritskådespelare? Vem är din favoritskådespelare? Snälla, kom in. Snälla, kom in. Snälla, kom in. Stäng dörren, tack. Stäng dörren, tack. Stäng dörren, tack. Sitt ner, tack. Sitt ner, tack. Sitt ner, tack. Lugna ner dig. Lugna ner dig. Lugna ner dig. Snälla, var tyst. Snälla, var tyst. Snälla, var tyst. Prata inte. Prata inte. Prata inte. Snälla, lyssna. Snälla, lyssna. Snälla, lyssna. Snälla, gör inte så mycket ljud. Snälla, gör inte så mycket ljud. Snälla, gör inte så mycket ljud. Sluta gråta. Sluta gråta. Sluta gråta. Sluta gråta.
Varför skrattar du? Varför skrattar du? Varför skrattar du? Vänta på mig en liten stund. Jag är tillbaka om en sekund. Vänta på mig en liten stund. Jag är tillbaka om en sekund. Vänta på mig en liten stund. Jag är tillbaka om en sekund. Vi borde ta en paus i 10 minuter. Vi borde ta en paus i 10 minuter. Vi borde ta en paus i 10 minuter. Vi borde gå på bio. Vi borde gå på bio. Vi borde gå på bio. Rökning är förbjudet. Rökning är förbjudet. Rökning är förbjudet. Vi borde gå tillsammans. Vi borde gå tillsammans. Vi borde gå tillsammans. Vänligen gå lite långsammare. Vänligen gå lite långsammare. Vänligen gå lite långsammare. Slösa inte tid. Slösa inte tid. Slösa inte tid. Vänligen stäng av musiken. Vänligen stäng av musiken. Vänligen stäng av musiken. Vänligen stäng av din mobiltelefon. Vänligen stäng av din mobiltelefon. Vänligen stäng av din mobiltelefon. När kommer du ge tillbaka mina pengar? När kommer du ge tillbaka mina pengar? När kommer du ge tillbaka mina pengar? Jag har en idé. Jag har en idé. Jag har en idé. Detta är en mycket bra idé. Detta är en mycket bra idé. Detta är en mycket bra idé. Detta är ett mycket intressant ämne. Detta är ett mycket intressant ämne. Detta är ett mycket intressant ämne. Vad är din åsikt? Vad är din åsikt?
Vad är din åsikt? Jag vill veta din åsikt. Jag vill veta din åsikt. Jag vill veta din åsikt. Jag förstår inte vad du menar. Jag förstår inte vad du menar. Jag förstår inte vad du menar. Håller du med? Håller du med? Håller du med? Jag tror inte att jag har gjort något fel. Jag tror inte att jag har gjort något fel. Jag tror inte att jag har gjort något fel. Du har rätt. Du har rätt. Du har rätt. Det är verkligen så. Det är verkligen så. Det är verkligen så. Jag har skickat ett textmeddelande till dig. Jag har skickat ett textmeddelande till dig. Jag har skickat ett textmeddelande till dig. Vad är ditt telefonnummer? Vad är ditt telefonnummer? Vad är ditt telefonnummer? Min mobiltelefon fungerar inte. Min mobiltelefon fungerar inte. Min mobiltelefon fungerar inte. Vad hände? Vad hände? Vad hände? Vart tappade du din mobiltelefon? Vart tappade du din mobiltelefon? Vart tappade du din mobiltelefon? Imorgon kommer jag att skicka dig ett mejl. Imorgon kommer jag att skicka dig ett mejl. Imorgon kommer jag att skicka dig ett mejl. Jag har glömt mitt lösenord. Jag har glömt mitt lösenord. Jag har glömt mitt lösenord. Jag har glömt ditt namn. Jag har glömt ditt namn. Jag har glömt ditt namn. Du är en idiot, träskalle. Du är en idiot, träskalle. Du är en idiot, träskalle.
Hur vågar du prata med mig på det sättet? Hur vågar du prata med mig på det sättet? Hur vågar du prata med mig på det sättet? Behöver du hjälp? Behöver du hjälp? Behöver du hjälp? Kan du hjälpa mig? Kan du hjälpa mig? Kan du hjälpa mig? Kan du ringa efter en ambulans? Kan du ringa efter en ambulans? Kan du ringa efter en ambulans? Tyvärr, jag kan inte hjälpa dig. Tyvärr, jag kan inte hjälpa dig. Tyvärr, jag kan inte hjälpa dig. Vart är sjukhuset? Vart är sjukhuset? Vart är sjukhuset? Vart ska du? Vart ska du? Vart ska du? Jag måste gå hem nu. Jag måste gå hem nu. Jag måste gå hem nu. Vad är vägen till postkontoret? Vad är vägen till postkontoret? Vad är vägen till postkontoret? Vart finns närmaste apotek? Vart finns närmaste apotek? Vart finns närmaste apotek? Är det någon som sitter på denna plats? Är det någon som sitter på denna plats? Är det någon som sitter på denna plats? Jag har en fråga. Jag har en fråga. Jag har en fråga. Får jag fråga dig en sak? Får jag fråga dig en sak? Får jag fråga dig en sak? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Glöm det. Glöm det. Glöm det. Snälla säg det igen. Snälla säg det igen. Snälla säg det igen.
Ledsen att jag störde dig. Fortsätt bara. Ledsen att jag störde dig. Fortsätt bara. Ledsen att jag störde dig. Fortsätt bara. Vad sa du precis? Vad sa du precis? Vad sa du precis? Är du gift? Är du gift? Är du gift? Har du en flickvän? Har du en flickvän? Har du en flickvän? Har du en pojkvän? Har du en pojkvän? Har du en pojkvän? Jag har en dröm. Jag har en dröm. Jag har en dröm. Min dröm är att göra världen till en bättre plats. Min dröm är att göra världen till en bättre plats. Min dröm är att göra världen till en bättre plats. Rita ett får till mig. Rita ett får till mig. Rita ett får till mig. Vart är du? Vart är du? Vart är du? Jag måste gå. Jag måste gå. Jag måste gå. Bry dig inte om vad andra säger. Bry dig inte om vad andra säger. Bry dig inte om vad andra säger. Oavsett vad du säger så bryr jag mig inte om det. Oavsett vad du säger så bryr jag mig inte om det. Oavsett vad du säger så bryr jag mig inte om det. I själva verket så kan jag inte göra någonting. I själva verket så kan jag inte göra någonting. I själva verket så kan jag inte göra någonting. Din mening är fel. Din mening är fel. Din mening är fel. Jag känner mig väldigt ledsen över det. Jag känner mig väldigt ledsen över det. Jag känner mig väldigt ledsen över det.